skynda mig nu så kanske vi ses redan idag. Du, jag ska övningsköra. Nej, jag har inte. Nu ska inte du titta på det. Nej. Det är lätt att ta livet av sig som man tror. Försvinn härifrån, allihop! Var är ni? Försvinn! Ove. Antingen dör vi, eller så lever vi. Så har hon flyttat in också. Så jävla kläm. Särskilt när man har fel under en längre tid.